De är klara, så de väntar med det. Då blir det hjörnesparker först. Kommer nu från Sinkenagel. Höjbrotten. Inte först på den. Ut till Marius Lode som prövar skuddfoten. Och se på Marius Lode! Se på Marius Lode! Han sa att han inte kan skjuta. Han träffade tillbaka. Unnskyld, unnskyld, unnskyld! Marius Lode hamrar bollen i vinkeln! Och hvis inte det är i närheten av att bli årets mål så vet jag inte. Så Amstel har nog inte sett det på träning en gång. Skjønner ingenting för ett träff han får Marius Lode. Och då leder Glimt 2-1. Se på headinga ut. Och så må han vänta, så må han vänta. Så väntar han akkurat så länge som han ska. Och så med utsida så hamrar han den upp i vinkeln. Åh, för ett härligt mål. Marius Lode. Vente så perfekt. Og den er ikke den keeper i verden som tar. Og Bodø Glimt er foran 2.